Vad är det? Dubb. Ja, han har varit det. Ställa. Okej, så hur läggs han med din Sampe och välkommen ska ni vara till en ny liten kanske Global Offensive kompi idag. Jag kör med Sappen på Cobblestone. Tjenare YouTube! Jävlar vad hög din mick var. Okej, go big guys, go big. Okej, let's go away. Jag kör på Cobblestone, det är... Yeah. Jag lagt ut det på YouTube en gång tror jag. Så det är ganska sällsynt liksom, det är very nice ride. Ja. Vi får hoppas på det bästa. Det här är inte min bästa bana, men så. Jag har spelat på den några gånger. Ja, alltså inte många gånger alls. Men vi får hoppas på det bästa. Just nu går det väl ändå helt okej, ska jag tro. Jag kommer att säga fast sight. Två balkong. Two back balkong. En död. Jag håller balkongen. En är low. Han är här, kan inte bara picka. Jag fick han, yes. Well play guys. Okej, så... Ja, ni får gärna posta videon, lämna like om ni vill se mer CSGO-komp-videos här på kanalen, så vet jag. Jag vet att jag säger det i varje video, men det är liksom så här. Då vet man liksom ändå det. Det är nice. Ja, precis, det är nice, man vet det lite så här, lite extra. Så gör gärna det. Jag snackade precis om det. Ja. Han lät svensk, eller hur? Vad sa han? See if they stack eller någonting så. Men jag, ni, vet du, jag pratade precis om det med Sopp, eller inte så jättemycket, men lite innan där. Jävlar du. Han sticker. Oj. Rip Samuel. Rip mig. Han gick ner här. Nu glömde jag bort helt om jag skulle snacka om. Tänkte bomb. Okej, nice. Jag snackade om att jag tröttnar väldigt mycket på mina skin, så min kniv, hur länge har jag haft den? Alltså hur länge så här? Det är nog mer än ett två, skulle jag säga. Fast det är det ju inte. Eller dropp. Oh, men vad fan, är jag sämst eller? Han köpte Tommy för en Kevlar. Oj, alltså jag är sämst. Åh nej! Åh nej! Vad gör jag? Jag köpte Kevlar. Okej. Jag tränar väldigt mycket på mina skins. Det var det jag snackade om. Min kniv, min far, alltså jag har haft det så länge. Och jag känner verkligen att jag måste ju byta alltså. Så... Nej. Nice try. Okej, det där var mitt fel. Aldrig. Varför stannar jag inte på B? Jag är sämst på riktigt. Vad tänkte jag på? Det är det man sitter och snackar om en helt annan grej. Man ska koncentrera sig på gamet. Det där var riktigt dåligt det jag gjorde. Alltså det var bland det sämsta på länge. Förlåt. Jag tror inte att man är Kevlar så jag gick med scouten. Alla, man brukar ofta svåras efter man har förlorat en runda på CT, men... Jag förstår honom. Fast scouten kan ju vara bra. Alltså... Efter man har vunnit på solen också, det är inte det. We should go be. Come on. Fan vad dåligt. Fan, alltså jag skäms lite över det här. Eller väldigt mycket. Everyone drop, come on. Ja, nu kör vi. Jag låg. Nej, han är låg. Nej, va? Okej, jag drog noll på honom. Men det sprutar ju blod. Nu kör vi och vinner, kom igen. Hype! We should go for A, maybe? Maybe? No. Okay, sorry. No! Det går inte för bra. Samuel och Bombis, nu vinner vi. Alltså, han låter svensk, jag känner. Ja. Du har konfirmat det. It is true. Quite right. Han klonkar mig.
Oh. 2 minus hopp på honom. Nu borde vi verkligen gå. Oj du. Flyger i grejer. Snälla buss upp honom. Jag tror att han fick den här bara, nice. Så bara, nej. Tror vi tar det här? Ja. Tack, nu tar vi det. Let's say this. Tippa lite grann. Shot sight. Var? Aj. Från midden. Ja. Han var väldigt fast alltså. Mm. Ja. Men det är, alltså det är ganska svårt att ta att 2-5 på den banan. Alltså det är skillnad om det är typ Mirage och D2 eller någonting. Då, det finns mycket mer alltså, möjligheter upp. För det är så öppen banor här, tycker jag i alla fall. Mm. Det är lite, jag tycker det är mycket svårare att krusha på den banan. Jag tycker de är klar, borde snacka lite mer. Ja. Jag tycker du borde dra ifrån micken från din mun. Men innan var den för låg. Ja men alltså jag menar bara att du skulle höja den alltså i Skype, inte dra den närmare din. Jo men jag höjde bara. Aha, okej, okay, den är jävligt hög alltså. Tycker jag i alla fall. Det är kanske bara vad jag tycker. Oh, mycket HP, eller vadå? Vad gör vi? Dog då. Hmm, jag vet inte vad vi ska göra. Det får gå ut där, så hoppar jag ner och kanske knyar honom. Möjligtvis. Han är ju där. Han vet jag här också. Bakom mig. Kolla. Ah, okej. Okay. Vi fick ut 2. Det är bättre än en, okej? Okay? Ja. Och det är bättre än 0. Så det är bra, det är bra. Kom igen nu. Blir det oven eller? Nej, jag vet inte om det är riktig kev. Det är såhär fake kev, såhär dålig kev som kallar. Så det köper vi inte. We should go for everyone A. Okej, okay. Everyone long. Du har fel. Vad sa han? Du har fel. Ja, oh, han är svensk, jag sa ju det. Kan hopp. Vi trader eller vad det var. Hmm, vart är folket? Oh, tror left. Nice. Wow. Keep going. Igen. Ja, där har de, där har de. Varför kör han Glock utan kev? Ja, han kör AP. Tjo. Tjo. Nice. Nice knife, nice, dude. Thank you. Med Samuel. Man måste ta åt sig äran. Säger någon bra lydat, då säger man tack. Även fast de inte menar det, liksom till en själv. Förstår du? Ja. Oh. Det fungerar. Så fungerar det. Det är CSK uppe. Mm. Nice knife. Nice knife. Alltså jag är verkligen trött av kniven. Alltså, visst jag kan hålla med, alltså många tycker det är en snygg, men man tröttar ju typ på alla knivar efter typ en vecka. Eller bara några dagar eller typ några timmar. Vad fan. Den här är trött på extremt mycket nu alltså. Den har gjort sig alltså. Jag menar, jag tradar mot min Karambit Crimson Web. Filtester då typ, vad var den, APS och lite andra grejer. Och sen så, nu vill jag tillbaka till min karambit. Alltid så, man tar ut den på karambit sen vill man tillbaka till karambiten. Nice! Jag räddade precis hans liv. Jag har inte gjort ett skit när jag bara går och plantar. Eller, har jag 5 frallor? King. Håller med? Jag har varit 2 kvar, jag tror det var 1 kvar bara. Kanske kommer bakifrån. Jag håller långa. Ja, jag kollar vatten.
Varför heter det vatten ens? Ingen aning, jag ser mid. Eller, heter det vatten? Jag ser mid. Ja, det gör du. Jag kollade på i kommentarsfältet så här, vad folk vill se för banor så här. Många ville se Cobblestone, eller många. Det var några som ser det. Och då tänkte jag, då kör vi det. För det är, jag spelar inte den så ofta, men den kan liksom, den kan den är kul. Den är kul. Alltså fan, det är mycket hög, snälla. Alltså, det är inte, liksom, den är inte, den är bra liksom så här nivån. Men det är att du vet, när man har mic för nära munnen. Hallå. Du, ja, nu är det lite bättre. Säg någonting högt. Säg hej. Hey. Hallå. Ja, nu är det perfekt, perfekt. Nice. Alltså, tjena YouTube. Ja, det är Hampus på din DreamHack-video. Ja, just det. Så jävla gullig. Just, jag har fått väldigt många frågor om jag ska till DreamHack i vinter nu. Den här veckan eller nästa vecka eller vad det är. Jag kommer inte till DreamHack. Och det är för att jag... Nej, jag gör inte bara det enkelt. För att jag har mycket annat att göra. Och det är liksom, jag måste lära från skolan och shit. Men åh, två bakom! Två, one behind. You got the AK. Till exempel, jag kommer åka in på fredagen eftersom att jag har skola, vad heter det, på torsdag. Ja, så att du borde gå och planta för dubbon. Och eftersom jag tror jag går med vissa nationella prov, jag går i nian och sådär. Så det är lite sånt och sen, jag känner att det skulle inte vara någon turnering eller vad det var. It's not there, not there. Okay. Jag tror inte det skulle vara en turnering eller vad det är. Just det skulle vara en face-turnering. Ja. Eller något sånt där, ja, men det bryr jag mig inte så jättemycket om, men liksom, jag tycker sommaren är mycket, mycket roligare än vintern. Alltså DreamHack. Ja, det är mycket roligare ute, så här vlogg och sånt där. Och sen att, ja, just det, vi fick inga bra platser heller. Det var riktigt dassiga platser i D-hallen. Så jag bara, nej, varför? Alltså jag har suttit i D typ så här 5-6 gånger nu och det går inte att koncentrera sig. Som man så lär vi sitta på scen, ja, för det är så sjukt mycket bättre då. Man sitter obekvämt, liten yta, det är hög volym. Och det kostar jävligt mycket cash att dra ner till livet. Då tänker jag, då kan man lika gärna sitta hemma och spela. Visst, det är jävligt rolig upplevelse och sånt där, men jag vet inte om det är värt liksom. I så fall i sommar. I sommar kommer jag komma, det är garanterat. Så då kan jag träffa mig om du vill. Men inte i vinter tyvärr. Till bakom. Och han är där, han kan vara ute. Sista är ute någonstans. Ja, bra. Nice, warfare. For fuck's sake. For fuck's sake. Så ligger till med det faktiskt. Så ingen DreamHack. Bam! Men för Sopwell däremot så blir det. Ja, för det blir det. Kommer du vlogga någonting där eller göra någon video? Jag funderar på vloggen. Jag funderar på, eller jag sa det till dig. Kanske jag ska med en sån här vloggkamera i, inte i julklapp för inte, men när jag förlorar mars. Så kan man typ dra och vlogga mycket sommar. Jag vet inte riktigt. Kanske. För det vore nice. För just nu har jag bara min GoPro, det är liksom så här, det är en actionkamera. Det är ingen så här, din kamera går inte att vlogga med för det är så dåligt ljud och sånt. Kanske blir någonting. För det vore kul att börja vlogga lite mer. Just nu känns det att det är liksom bara gaming-videos. Det är inte så mycket IRL-videos. Så nice. Och nice, vi borde fortsätta gå det. Gå away. Jag la en flash i droppet så de kanske tror lite grann att vi går där. Dog du? Nej. Ja, det är du, jag. Skynda. De vet att bomba här. Vad smakar du? Ja, bra. Då. Nice. Kommer säkert komma från mid. Bantar. Nej, där uppe. Wow. Nej, sorry. 86 tror jag det var. Nej, det var dumt av mig. Jag dödade han när jag såg en smoke, men jag tänkte gå lite bakåt. Nej, men det är lugnt. Ja, det var nice, tror jag. Jag tror jag fick 2 kills. Jag har 11 000, så jag kan doppa den. Alltså, hur jag... Nej, det är lugnt. Kör på själv. Hur kan jag ha 7 kills? Jag förstår inte när jag fått dem. Alltså jag dör bara hela tiden, känns som. Spela bara helt enkelt. Nej. Noll MVPs. Ja, precis. Det var det vi snackade om igår. Alltså MVPs. Har man många MVPs, då har man ju mycket flagget.
Liksom han ligger sist Karin, men fortfarande 2 MPS. Ja, för vi hade ju en kille i laget i bara i går eller någonting. Han klagade på alla. Men han hade typ 23 kills och inga MPS. Och jag kände bara, du har typ dödat någon och sen dött. Alltså, inte gjort något så här jättebra för laget. Inte tagit typ någon 3K eller typ plantat någon bomb eller sådär. Det är typ det som spelar roll liksom. Ja. Det är typ som matchens lirare under rundan. Och vad ska jag säga. Ja, nu är det ju 5-3, där är det lite dripp. Nice. Nice. Ni är 2 AVPS. Späckar du med sån? Nej, jag lever. Jaha. En på sajten. Kan han bara komma här? Du är ju 2. Nej. Här är ett. Jag hade kunnat smokat någon. Nej, då har de säkert pikat mig där. Jaja, skitsamma. Kan du droppa någonting så här litet? Aha, du. Han kan droppa. Kan jag get drop? Proper. Purple, hello, can you drop me? Thank you. Oh, han har den där, Akon. Okej, nu har vi typ battle squad. Vi har drop. Nice, keep going, keep going. Hämta bomb, hämta bomb. Two connector, one damage. Okay. Two connector. Alltså du har nog ett HP. Där. Nej. Last 20 HP. B-sight. A-sight, I mean. Sorry. Kanske inte har 20 HP. I got AVP. In the corner. On sight. You heard him. Nice. Someone went up. Yeah, I can take it. Yes, I take. Nice. Thank you. Very good. Sapparelle, är du kvar? Yes, yes. Och Jalles ögon hade, what the fuck? Va? Ah, hans ögon! Lila. What the fuck? Alltså det är ändå, det känns som att de vinner fler runder än vad vi har gjort. Alltså det var väl typ den här episoderundan vi, fast vi fuckade upp runden efter. Så egentligen, jag förstår inte, när har vi fått så här många runder? Ekologisk, ekologisk mjölk. Alltså de äckar menar jag. Och vill du med gruskorn i ögat? Ja, fan ska jag. Jag har ingen busse på mig. Okej. Well played, Gyse! Jag gillar att han drog 93 på mig. Gillar du det? Mm. Jag tycker det är lite jag tycker det är lite läskigt. Men jag har inte någon MVP, jag känner mig så dålig! Ja, men du ligger högst upp. Det gör jag. Det gör jag. Men... ja... Vad mer finns att säga? Jag har gått med United Screens, det har jag gjort. För jag som inte vet vad det är liksom ett partnernätverk. Förut var mitt annat. Så jag har gått med ett nytt svenskt nätverk. Oh! United Screens. Så det är riktigt nice. Så det ska bli riktigt kul att liksom ja, få med det helt enkelt. Ja, de har typ kontor i Stockholm och så vidare. Jag har typ varit där. Snackat lite med dem och så. Så det är riktigt kul att vara med i ett svenskt nätverk liksom. Förut var mitt amerikanskt tror jag. De hade en massa fanträffar och sånt också i USA. Men jag liksom ska jag komma dit liksom. Upstone.
Nu går vi. Inte här. Gå A. A är clear. Bortsett. Ta A. Var? Car. Vad är det? Dörr. Han är hit. Ja, han har AWP. Snälla. Där är han. Aaaaah! Kolla, så har väl MVP'n? Far in. Oh, den här var vacker. Sen jag tror det var off. Ja. Nej, jag sålde den tror jag. Ja, det är det. Sålde den här. Jag älskar det här. Tack. Give me Kalashnikov. Fuck. Åh fan. Varsågod. Nu vill Hampus spela eller Mörk kan skriva. Jag vet inte. Han lär ju inte pika igen. Akta dig, en var på långa och en kan vara där nere så. Han är svensk? Ja. Nej, det är han som dör jag. Nej, det är han. Alltså jag duckade IRL, jag skämde inte. Så de får vinna. Jag har ett HP typ. Det är nice. Ska vi savea eller ska vi gå för A? Tycker nästan vi borde dra en YOLO. Men nej, vi savear istället, annars kommer vi bara ge dem. Fast det är sista rundan, nej. Men vi har ändå cash, kommer jag vi gå för. Du, alltså du får dra väldigt mycket YOLO sen alltså. Jag vet. En var mid, kommer jag ihåg. Eller vatten. Gå bara långa här. Jag flashar. Åh nej, dålig flash. Skitsamma, kör. Det är bara springa, vi har ingen tid. Fortsätt. Vi smakar dörr. Åh nej, han är det, sapp! Planket, kom där. Jag dog. Mina 50. Bakom där. Sopwells calls. Det var en true. Va? Oh, det var ju sista rundan. Tja. Allt bra eller? Jaha. Fan, jag stuckat det här för. Men vi är galna, nu vill vi. Okej, men 8-7. Okej, det är inte T-bana. Det känns lite bad att vi har... Mer känns T-bana. Vi vinner alltid på T när vi ligger. Ja. Fast jag tror det här är lite med T-bana. Men jag ska vara ärlig. Men... Ja... Freebie. No. 2 drop, kom igen. Jag ställer mig här på window. Uno kort yardos. Okej, det verkar vara bra. Ni gillar fast. Nej men då! Han är low på sight, jag skämtar inte. Jag hoppar bara ut. Han är skitlow! Last low. Nice. Vad har man inte... Jag tänkte inte på att de dödade alla andra. Nice. King. Kan man hoppa upp här? Ja, det kan man. Fan, det har jag inte tänkt på. Kör. Ja, nice. Ja, men pistolen var väldigt viktig att vinna för, annars hade vi typ... Annars hade det gått lite bananen. Ja, det hade faktiskt kunnat luta mot en lose, alltså. Fast det kan det fortfarande göra, det vet vi inte. Vi ska inte säga någonting i förväg, liksom. Det ska vi inte göra. Men...
Jag håller droppet. Du måste vara beredd att ta. Åh, jag är kvart, kvart. Ja, det är A, B. Det är B. Jaha, men säg bara. Men Samuel. Jag är helt vit. Han dropp. En är inne då uppe. Ah! En 4-4. Hur avred jag där? Jag har gått 4 HP. Jag har 4 HP. One is drop, one is drop. Who was drop? Åh oh, nej. Fan. Okay, okay. M4. Ah, sorry alltså. Jag blev dinkad på en gång alltså. Det fanns inte så mycket att göra. Men de det var konstigt. Boom! Att, we should buy. We should buy en stack B. One can hide on A. On the site. Let's have 4B. Sluta ljug. Ni vet vad som kommer hända. Alltså, förlåt. Alltså. Alltså, men vänta nu. Nu är jag alltså 4 sen ska jag sitta och snacka engelska med honom. Det är lite coolt. Ingen shortcut. Nice. Vänta nu då. Vad händer då? En är hönshus eller vad heter det? Ja. Han var hönshus. En är bakom sig. Vad heter det stället? Diffuse. Nice! Nice! Fan vad bra. M4 ligger. Ändå bra. Vad har han på vapen? Deagle. Jag tror han plockar upp någonting. Och det går tillbaka där. Jag har den. Fan vad bra play! Nice! Ah! Ja, det är lite risky alltså, det här är... Det är läskigt. Det är jämnt, ja det är läskigt alltså. Kolla hans bild, han har andra laget den här gubben på. Ser helt förvirrad ut. Åh, oh, många B. Så ska det vara. Först jag catch och gör en boost, vet, på B-side. Ja. Det var så jävla OP. De kör en YOLO, alla bara springer in. Det är B. Det är B. Så wow. One minus 90. En har ett HP, jag skojar inte ens. Oh, what? En har fortfarande ett HP. Nice, där dog han. 3-1, come on. Samuel, vad gör du? Han kan vara här. Ja. Han kommer säga vad. Eller så gör han. Nice. I'm sorry. It's OK. I killed of you. Oh, okay. Good. Vilken av de här? Jag har inte hållit en röd lina på jättelänge. Kom igen då, vi har det gamet. Jag känner det i mig, på mig. Det kan bli globala. Oh. Jag bara säger det. Så att ni är lite såhär... Thank you. Förberedda på det. Oh. Så att det inte bara kommer som en... Wow! Global. Den här killen var skitsnäll och droppade med M4. Annars kunde jag inte köpa själv, så jag gav tillbaka M4. Okay. Det är jävligt synd om honom faktiskt. Skirre. De kan inte köpa alltså. Eller vad B. De kan inte köpa igen alltså. Nej, de äckar. Det är bomber där. Alltså orange får fortsätta hålla. Dagligt fejkar de bara. Ja, för nu... Stanna du.
Oj. Du är king sa man. Nej, det där var inte king. Long. Ja, jag är long. We have the bomb. He backed. No, he's coming. Nice, sappelellan du B-site. Does it again. I'm burning! Okej, alltså jag förstår inte vart mina frags har kommit ifrån. Jag tycker det är konstigt. Tycker du bra? Visst, jag fick en förra rundan. Okej, jag får typ en kill så varje runda nu när jag tänker efter. Och sen dör jag. Det är därför jag har en MVP. Men hur kan jag ligga så mycket före han om han har 22 frags och han har mer assister än mig? Har jag plantat mycket eller? Har jag deffat mycket? Deffat har jag typ gjort en gång. Deffat, fattar du? Deffat. Nej, okay, jag fattar inte. Okej. Så wow, jag laggar. Kontra plank, please. Nice. Bra sommar. Tack. Ska jag komma av? Kanske, jag vet inte. Jag kommer av. Ja, se på tur. Bom, då bom. Ja. Det är bra man säger. De måste vara helt creepy då. Okej, en side. Ja, one side, one under balcony. Plus under balcony. Maybe side. Nice. Well played. Okej, jag fick värdet lockshot där, men det var viktigt. Det behövde jag. Vad gjorde du för den? Jag fick ett lucky shot. Nice. Jag gick och sköt och fick han i huvudet. Jag kommer dra en Yolonimo och pusha ner middag som du kallar det och pika. Jag rekommenderar halv te. De lär granata dig. Mm, då känner jag att det kan vara värt det. Iskan baby. Ja. Han kom behind. No one drop. Don't step. Bombadil, go. Oh my god! Fuck, vad är det? Alltså, mitt hjärta höll på att flyga ur min kropp, alltså. Bombadil, kan inte aima, jag skojar inte. One is chicken, I think. Fy fan, vad rädd jag blev. Jag såg han lite så bara började han skjuta, alltså jag blev så rädd. Herre min skapare. Oh, det tar timing. Han brinner. Nice, well played. Take AVP. Nice. Tjenare YouTube! Åh, fan alltså. Alltså, jag känner mitt hjärta bara rev till alltså. Fuck alltså. Det är nice. För ett obehagligt. Thank you. I drop Kalashnikov. Nice. Big shout out to him. Då kör vi. I'll pick long. Så där kan gå, det är det som är så jävla skadat. Va? Det kan ju gå, det är det som är så jävla sjukt. Vadå, det kan gå, vi är redan med 7.8, det är klart. Ja, vi kommer vinna. Ja, för fan, det är klart att vi vinner. It's a safe LPP. We're talking about. Klä mig. Ah, nej. Nice. Man ser ju ingenting här! Kommer långt. Ah, du driver. Vart fan är de? Där är han. Sappalelle, du tog king. Uppsamla av. Nice, well played. Vi har en tiger at least alltså. Tiger, det är liksom thai. Jag kallar det för tiger. Och en thai är
jämnt liksom. Som jag tror alla vet. Men jag bara säger det, förlåt. Jag tror de kommer gå från B. Men de har inte fått någon runda SMT. Nej. Jo, en. Nej. Jo. Oh, det är true. Förlåt. Titta solen där. No one, nej. Ska det bli B? Nice. Two drop. Okej. Okay. Knife to last. Nice last round. Vinn bara snälla, jag orkar. Okej. Jag kommer kniva. Som om jag 20 HP, snälla kniva inte. Okej. Okay. Going towards dig. Jag vet vad han gör. Han kommer gå runt hela skiten. Eller det gör han inte, skämta bara. Tja! Vi ska se vad han gör. Han kommer hit, ja. Tror det sitter lite högt. Vad gjorde han? Jag tror han smyger fram där. Jag är inte helt hundra sen. Jävla duktig! Tack till mig. Ja men GG! Om du tyckte det var bra, glöm inte att rulla en tumme upp. En like. Prenumerera självklart om du är nya på kanalen. Så missar ni inga nya videos helt enkelt. Annars får du nog allt för mig. Ni får gärna kommentera ifall ni tycker det är kul att jag lägger upp mycket CSGO-komp på senaste. För jag har gjort det väldigt, väldigt ofta tycker jag. Så skriv gärna om ni vill att jag ska fortsätta med om ni tycker det är kul. Så får ni en fortsatt kul idag. Syns på nästa video. Ha det bra, hejdå.